Kagen, jag förstår inte ens varför du gjorde den där låten, men vi bara röker, ta 3-4 blås och skoja. Inget illa ment, men vi får se vad som händer i framtiden. Vila i frid. Ni vet det flyter bättre med THC. Och hade jag sett det här skulle det blivit ett helvete i VBG. Jag förstår om ni vill försöka och ni kan få battla mig, men när jag hörde eran diss så var jag tvungen att röka ner mig. Smutsiga södern ska förbli den blodiga. Jag uppväxt i väst och tycker ni var bra modiga när du nämnde vem är eran låt, att du inte skämdes och bad om förlåt. Nu spott jag blixtrar i dig som går rakt igenom som ett åskmoln, för även dessa ord kan bli dissar och det har jag bra gott om. Så varför säg mig mannen, varför har du så bråttom? Jag är inte pesten. Och förresten, nu är du fast och jag ska personligen töja ut käften på dig till surprise fötter på plats. Jag håller inga trefitter förutom en kuk. En efter en dör de ut i slut. Jag är 100% sinnessjuk, Kaggen. Dessa rader är fan sanna, för när jag plockar ut kulorna ur dig kommer de fortfarande vara varma. 3 stycken, 2 i bröstet, 1 i pannan. Prison Shang, motherfuckers är här för att stanna. Jag ska ta reda på din adress, exakt vart du bor, dina kläder, din hårfärg och din storlek på skor, vad mamma lagat till dig när du ska till skolan, vart din pappa jobbar och vart fan han köper min hora. Jag har lockiga jätter nu som du ville ha, för jag hörde att du var bra inne på tidigare lag. Jag skickar dem på posten, ta med din munkavel, det är ett måste. Detta äckla med mannen, men ja, du kan ju konsten. Det kunde du redan sen du var 2. Och du har ringat att säga till om denna text, för den har jag lagt på din nivå. Jag ska lämna dig fakt och stänga förbrunnslocket, men nu måste jag ta mig en paus, ska mecka på rimblocket. Tänden, tänden, Preston Shine, motherfuckers, ska slakta dem, slakta dem, slakta dem. Ha.